Välkommen till avsnitt 11 av The Inquisitive Knitting Podcast Makes. Idag pratar jag med er här på svenska, för jag kände för det idag helt enkelt. Jag heter Marie och jag bor i Nordmaling som ligger efter kusten i mellersta Norrland, mitt mellan Örnsköldsvik och Umeå. Idag ska jag prata lite grann om lite färdiga projekt. Jag ska prata om vad jag har köpt, vad jag har gjort på sista tiden, vad jag har för planer för sommaren eller våren och sommaren, och visa kanske också vad jag stickar på. Ja, just det. Och så sen så ska vi ha en liten giveaway i slutet på avsnittet. Sen sist jag pratade med er så har jag släppt mönstret till min socka Hummelholm, eller Bumblebee Island som den heter på engelska. Det mönstret hittar ni på Ravelry. Ja, jag är jättenöjd och det var jätteroligt att ha teststickning, och ja, jag fick kanske lite blodad tand, så det kanske kommer något mer sockmönster här framöver. Sen har jag varit i Gävle på jobb, och då hade jag turen. Jag och Madde från Järbo käkade lunch och hade en jättetrevlig stund. Och samma dag så fikade jag med Anna som driver Flora Jörns. Så det var en riktig stickmötesdag där i Gävle, som var supertrevligt, och båda är jättetrevliga och jättemysiga, och vi hade mycket att prata om, både stickiga och garniga saker och allt mellan himmel och jord egentligen. Så det var jättetrevligt faktiskt. Sen har vi haft vårt stora event Bubbelstick i Umeå. Ett event som vi hade även i fjol, men i lite mindre skala. Men i år så hade vi bjudit in 80 gäster och hade jättegod mat, bubbel, lekar, fika, snacks, garnförsäljning, projektväskförsäljning. Anna och kartorna var där och sålde markörer. Libsticka sålde garn. Fantastiska fibrer sålde garn. Thread Lightly sålde både garn och hennes fina markörer. Ja, det var en jättelyckad kväll eller dag som jag då arrangerade tillsammans med Hanna från Hanna Kokinits, Sofie från Sofies stickdagbok, Sara som har Sara Kalusa Weaving, Josefin Pillersticken, Silla, Tant Silla, Stina, Stickande Stina, och Sofie som heter Tant Fias på Instagram. Ja, det var superlyckat, och vi har redan bokat lokal för nästa år. Så boka in i kalendern. Vad blir det nu? Ja, slutet av mars i alla fall, 2024. Så det blir ju jättekul. Jaha, då är det här avsnittet med färdiga projekt. Och nu tänkte jag att jag skulle manikänga lite grann för er. Jag har tre färdiga projekt, varav jag tänker visa upp två på mig. Det tredje blir lite svårt, jag är lite så vig, ni kommer att förstå. Så jag gör en liten paus och ska ta på mig det första projektet. Så, då har vi mitt första färdiga projekt som är Shimo svetter av Leni Holmela. Den har jag stickat i en mini alpaka och
silkmohair här från Sandnes Garn i färgen Blue Heather. Den är jag supernöjd med. Kan jag resa mig upp så ni ser. Den har ett jättefint mönster mitt fram, vilket gjorde att den var jätterolig att sticka. Det blev som ett avbrott i den här runt slätstickningen med det här lilla mönstret mitt fram. Den har vriden resår i halsen och vriden resår i ärmar och mudden nederst. Passar väldigt bra till mina örhängen från Jocelyn Superstar, som jag älskar. Den är jag väldigt nöjd med, den sitter jättebra och kanske är lite väl varm, men det blir ju kallare dagar. Då har jag tagit på mig mitt nästa färdiga projekt. Det här är Eve Cardigan, en teststickning som jag har gjort för Eleanor Mortensen. Den har jag stickat i BC Garns Semilla Melange. I den här huvudfärgen är blå eller blue. Och så har jag Rusty Orange, Grey och Blue Green. Den här, den är som turkosaktig. Jag ska ställa mig upp så får ni se. Det är en boxy kofta. Kanske lite väl stor på ryggen för min smak. Med en lång resårärm. Så har den också en lång resår ner till. Jag kan inte sträcka mig nog högt, men... Ja, och så har jag köpt knappar som är turkosa från Selfmade. Passar också väldigt bra till några örhängen jag har från Jocelyn Superstar. Ja, jag gillar det här garnet. Jag hade det i stashen och det är 100% ull, men det känns lite grann som att det skulle vara bomullin. Så jag tror att den här koftan kommer att bli välanvänd i sommar som kofta utanpå en klänning eller någonting. Den känns som att den inte är så super varm. Sådär, då är jag tillbaka i icke-stickad outfit igen. Mitt sista färdiga projekt, det är par nummer 2 av min egen design, sockan Hummelholm. Den här har jag stickat i ett garn från Lotta på Elk Market Yarn. Och det här är ett garn som kommer på i framtiden. Som jag har fått äran att testa. Sockan har, som jag visade tidigare, ett spetsmönster. Och är en perfekt socka att ha under sommaren. Kanske i ett par träskor. Om man äger det. Eller ett par Birkenstock eller något. Den stickas från tån och upp med en short row heel. Ja. Jag är jättenöjd med mönstret och tycker att sockarna sitter väldigt bra på min fot i alla fall. Mönstret finns ju, som jag tidigare sa, att köpa på Ravelry. Just det. Inköp då. Ja, jag har ju inte tänkt att köpa så mycket garn utan jag har som mål att sticka från stashen. Vilket jag tycker att jag lyckas ganska bra med. Båda mina färdiga koftor. Eller koftor. Både koftan och tröjan är stickade i garn som jag hade i stashen. Så att, det känns ju jättebra. Men jag har ju dock handlat lite grann i alla fall. Först så har jag att visa lite sockar. Och det första har ju flera andra också visat. Det är aprils hemliga månadsgarn från Fru Fjällman.
Det heter Avril och är väldigt snyggt rosa. Tycker att det ser ut typ som tuggummi kanske, jag vet inte. Ja, eller glass. Jag gillar inte ens glass, men ja, i alla fall. Väldigt fin färg och det kommer att bli ett par jättefina sommarsockar, tror jag. Nu ska jag försöka flytta kameran här lite, för jag känner att jag tittar inte riktigt på er. Jag vet inte var jag tittar någonstans. Jag försöker parera ljuset också, för det är väldigt ljust från fönstret som är där. Vilket stör mig lite. Ja, i alla fall. Fru Fjällmans hemliga månadsgarn för april. Sen har jag handlat lite grann sockgarn från Maria på Kreativ Fröjd. Jag är så glad att hon har börjat färga igen. Jag älskar ju hennes färger. Ett garn sitter i ett projekt som jag ska visa sen. Men ett annat är det här. Och så köpte jag till en sån här liten mini-härva. Och det här är hennes bas som heter Peregrine. Som är 75% ull och 25% nylon. 420 meter på 100 gram. Och färgen, den heter... Nu ska jag försöka läsa här. Jag tror att den heter Sleeping. Ja, den är i alla fall... Härligt. Vad kallar man den här färgen? Turkos? Aqua? Aqua kanske? Den här är rosa i alla fall. Det är ingen tvekan om det. Det får väl bli sockar här framöver. Sen har jag också handlat bomullsgarn till min mamma. Hon var utan stickning och vi var på våran söndags stickträff och hon frågade mig om inte jag hade något bomullsgarn som var lämpligt till en sommartopp. Och jag äger knappast något bomullsgarn, det är någon enda enstaka liten härva. Så när jag var i Gävle så gick jag in på deras garnbutik Garnet och handlade naturvit bomull till mamma som hon har börjat sticka en sommartopp i. Hon blev jätteglad naturligtvis för att få det. Det blir säkert jättebra, jag tror det var ett mönster från Sandnäs som jag hittade åt henne. Det blir säkert bra. Sen har jag kompletterat lite grann med garnar till kommande projekt. Jag ska sträcka mig här lite igen. Jag har tidigare pratat om Vega Lavendel från Janvik. Och hade tidigare köpt en nougatfärgad sån härva. Eller jag har köpt 3-4 härvor till en sommartopp. Men sen kände jag att jag ville ha lite färg tillsammans med det. Så jag har kompletterat med 2 stycken härvor till. Den här heter Lavendla. Den är ju lavendelila, väldigt fin, men inte en färg som jag brukar ha i vanliga fall. Men tillsammans med någon röd rostorange så är den faktiskt jättesnygg. Och speciellt tillsammans med den här som heter Coraline. De 2 tillsammans tror jag kommer att bli jättefin. Och jag tror att de kommer få åka in i en planerad sommartopp som... halsresår och kanske ärmresår. Få lite extra färg på projektet. Sen så hade jag ju turen att få en sån här fantastisk gåva. En låda med blandade garn från Edna.
Och där i låg bland annat två nystan av den här raggi. Och om jag inte missminner mig helt så heter den blåbär. Och jag är inte så jätteförtjust i tjocka tjocks, alltså riktiga raggsocker. Så jag tänkte att det här borde kunna åka in i ett tröjprojekt. Så jag kompletterade med tre nystan till. Jag fick två och kompletterade med tre. Och tänker mig att jag ska sticka sweater number 9, tror jag det är, från My Favorite Things Knitwear. Jag tänker att den här blir en härlig oversized tröja att ha i höst. I den här boxen från Edna som jag så tacksamt fick ta emot, så låg också garn till ett projekt som jag fick välja själv och välja garn till. Och precis som många andra har jag valt att sticka tröjan Vila, och har också precis som många andra valt det här garnet som är ljusrosa. Det är Lama Soft från Järbo då. Och det har jag ju precis som den här blåbärsgarnet fått i gåva från Edna. Så jag tackar så väldigt mycket för det. Det var snällt att ni frågade mig om jag ville ha. Jag är väldigt tacksam. Sen har jag, nu ska vi se, jo, jag kan också visa i den här boxen så från Edna, så fick jag också de här nya stickorna från Knit Pro som heter Mindful, The Mindful Collection. Och då fick jag att prova en sexas rundsticka, och det var faktiskt väldigt bra, för jag har ingen sexa. Jag har inte provat dem än, men jag ser verkligen fram emot dem. De känns som att de ska vara bra. Och jag har hört andra som också gillar dem. Med i lådan så var också mönsterhäfterna till kollektionen Midsommar som då de precis har släppt. Och i de här häfterna så finns tröjan som jag tänker sticka. Men det får bli lite längre fram här i vår, tänker jag. Nu försvinner jag över bild här. Jag har också kompletterat med några härver garn till en teststickning som jag håller på med, som jag ska visa lite senare. Och då är det garnet Blenda Gotland från Yarnwick, som man beställer via Stickvik då. Och den här färgen heter Soft Rose. Den ser lite mer beige ut i kameran än vad den är. Den är lite mer rosa beige skulle jag säga. Jag vet inte om jag håller den här mot kanske. Den är som lite varm beige. En lite ovanlig färg för mig, men jag tänker att den kommer att bli en ganska tunn somrig tröja det här. Och då tror jag det här passar jättebra. Det här är ju ett fingering garn, men det blommar ut väldigt mycket när man stickar, eller när man blockar. Jag stickade en sommartopp med det tidigare. Och den är helt fantastisk och det fyller ut jättebra. Så att det här garnet rekommenderar jag verkligen. Då ska vi se. Ska jag vända blad till mina anteckningar här och se vad det står. Pågående aktiva. Ja. Då är det ju den här teststickningen som jag visade garnet till. Det här är en teststickning för Ririko som har Instagramkontot Hand Knit Life. Och hon har designat en tröja i det här garnet Yarnwick Blenda. Och jag tyckte den var super super fin. Så jag frågade om jag fick teststicka, vilket jag fick. Och
har börjat då med tröjan Tsunami. Jag tror hon är från Japan och min japanska är totalt obefintlig, så att ja, ni får ta det för vad det är. Jag har inte kommit så långt. Jag har stickat en del av ett bakstycke. Den här tröjan stickas, jag tror att det kallas med sadelaxel, för man stickar först den här mönsterbiten. Och så sen plockar man upp masker för axlarna. Och fortsätter med förkortade varv och sen bygger man upp fram och bakstycke och sen så sätter man ihop och stickar runt. Rolig stickning. Det händer någonting hela tiden. Den ska få ett typ lövmönster på nedre delen av kroppen också, men så långt har jag inte kommit än. Men det här är väl egentligen det jag stickar mest på just nu. Sen ska jag bocka ner mig och ta upp en liten stickpåse här. Den här har jag köpt av Liv som har stickpodden Livs stickning. Hej Liv. Jag började för, ja men det är ganska länge sedan, typ, det var i alla fall innan jul, med vanten Basset från, som Emilia Jensen har designat. Och kom lite grann av mig på vägen. Så att jag har återupptagit den stickningen och har väl kommit lite grann på den. Inte jättemycket. En bit upp på handen. Och har bara öka för tummen. Jag stickar i Rauma Finull och jag stickar i de färger som Emilia hade på sitt exempel, eller ja, sitt par. Så att det är 5 färger. Nu ska jag se om jag kan visa alla det här. Nej, det kan jag inte. Men det är de här 2, svart och orange. En vit. Lila, eller vad man ska kalla den, lavendel, lila kanske, och en som är typ grön, turkos, grön, gröning. Jätterolig stickning, det blir dock väldigt mycket trådar att fästa, men de känns som att de kommer att få hänga med kanske på jobbet, för de tar inte så stor plats. Och sen har jag påbörjat en vårig sockstickning. Jag har hunnit riktigt, riktigt långt. Jag har precis hunnit några varv på tån. Jag började med ett par andra sockar. Dans av Maja Karlsson, men det här garnet gjorde inte, eller jag vet inte om jag ska säga så, att mönstret gjorde inte garnet rättvisa, eller garnet gjorde inte mönstret rättvisa. Men jag har hunnit en liten bit på en tå, och garnet är mitt andra garn inköp, sockgarns inköp från Kreativ Fröjd. Och den här färgen heter Revolution. Alltså den är riktigt, riktigt härlig. Jag tror aldrig jag skulle kanske ha någonting på mig upp till i den här färgen. Typ en tröja eller något. Men på fossingarna kan det ju vara trevligt med lite färg. Jag tänker mig att jag ska sticka sockan Lysti. Jag har stuckit ett par sådana tidigare. Som är designad av Lene Holmela. Och de har bara ett enkelt strukturmönster. Vilket gör att jag tror att det här garnet kommer till sin rätt.
Ja, sommarplaner, eller egentligen vårplaner kanske man ska säga. Alltså när det börjar bli ljust ute och börjar närma sig vår så här, då blir man ju sugen på sommartoppar. Är inte ni det? Ja, jag vet att flera andra poddar har pratat om sommartoppar också. Och där har jag några som jag liksom har köpt garn till tidigare och planerade redan förra sommaren, men ja, sommaren räckte helt enkelt inte till. Och en av dem är Hikari av Yamagama, eller Yamagana kanske man säger. Hon är också typ japanska, och som jag sa tidigare, min japanska är inte närvarande. Jag ska sticka den i Vega Dandelion i en beige färg som jag glömde ta fram. Så jag ska gå och hämta den om ni hänger på. Det ska stickas i den här. Alltså den är som, jag vet inte vad jag ska säga, den är som vanilj, nej den är inte vaniljgul, den är som, jag vet inte, den är som vitgrå skulle jag säga. Väldigt, väldigt härligt garn, det är väldigt tunt och väldigt, väldigt mjukt. Det känns som att det är silke. Det är 400 meter på 100 gram. Och det är faktiskt gjort av 100% maskros. Hur coolt är inte det? Tänk att man kan göra garn av dessa förhatliga maskrosor. Det är väl en superbra idé, tycker jag. Sen så har jag planer på att sticka en till Anati. Som Sara Stark har designat. Jag har stickat den tidigare. Har använt den superduper mycket. Och där har jag inte riktigt bestämt mig för garn. Jag har några olika alternativ. Jag har ett garn som är samma som originalet är stickat i. Och också min andra, eller min första Anati, det är ett merinolinnegarn från Flora Yarn. Så det har jag i en brun nougatfärg. Sen har jag två olika silkegarn från Kreativ Fröjd som jag kanske också ska sticka i. Ni kanske vill se. Jag hämtar. Då ska vi se. Då har jag först garn alternativ 1 som är det här från Flora Yarns i färgen. Ska vi se. Dark Sandstone och det är Floras merino linne som är 90% superwash merino och 10% lin. Det är alternativ 1. Sen så har jag de här två garnerna från Kreativ Fröjd. Det är helt fantastiska garner. De är så otroligt mjuka, de här. Och den här rosa, den heter Ghost Killer. De här har något år på nacken, eller två, ett kanske. Så jag är inte riktigt säker på att hon har den här färgen fortfarande. Antingen är det, den är också lite grann som vaniljglass med jordgubbar och man mosar ihop. Och sen den här blå. Och ni vet ju vid det här laget att jag älskar blått, så att vi får se. Den här heter Georgiana. Otroligt gosiga garner. Kanske bara ska ha dem så här och inte sticka någonting av dem.
Jag vet inte. Sen är jag sugen på någon form av sommarkofta. Gärna i något somrigt garn, typ bomullin, bomull eller kanske någon bomullsbrand, något som inte är så himla varmt. Så där skulle jag faktiskt önska att ni kunde ge mig lite tips på någon lämplig kofta. Jag vill ha en ganska enkel kofta. Jag tänker att den ska inte ha något spetsmönster eller flerfärg eller någonting, utan en väldigt enkel. Och gärna en som man kan sticka runt och stika. För det är den teknik som jag gillar allra bäst. Sen så... Vad har jag mer för planer? Jo, det gror ett litet frö om ett nytt sockmönster bak i min hjärna. Vi får se om jag får fram någonting. Jag har börjat skissa och rita och sticka en mini-provlapp som jag inte kan visa för jag rev upp den på en gång. Men det kanske kommer under våren. Jag känner att jag har ingen brådska med det. Det tar lite tid det här med att designa egna mönster. Man ska sticka egna exempel, man ska skriva ner, man ska ha teststickning och så måste man ju oftast korrigera en massa mönstret. Och, ja, man ska ha tiden och det är bara för att det är kul. Jag har ju ingen som helst ambition om att tjäna några pengar på det, så att det känns som att det blir när det blir helt enkelt. Jaha, hade jag något mer att prata om idag? Jag vet inte riktigt. Jo, det vet jag visst. Jag hade ju utlovat en liten giveaway. Dun, dun, dun. Jag har ju pratat om min socka Hummelholm som jag också har visat. Så jag tänker... Nej! Nu har jag glömt en grej. Jag skulle berätta en till sak jag hade köpt. Ska dyka ner här i min lilla lodda. Nu prasslar jag. På vårt bubbelstick-event så var också fantastiska ting som har Tread Lightly och Mark Your Stitches. Hon färgar garn och gör helt fantastiska stickmarkörer. Och jag har köpt hennes stickmarkörer, jag tror att det är kanske i 2 år. Hon berättade att jag var nog nästan hennes första kund. Jag köpte, tror jag, till och med markörer innan hon flyttade till Sverige. Och jag kunde ju inte motstå då när hon var på vårt bubbelstick-event. Så jag köpte lite pippifåglar. De här har jag några av sen tidigare. Men det är typ mina absoluta favoritmarkörer. De är så otroligt söta och praktiska. Och så sen så hade hon lite blingiga markörer. Det tänker jag att det kan också vara roligt. Ibland. Ska se om jag lyckas visa de här. Jag får ta en och en. Nu har vi först en liten glittrig måne. En glittrig... Jag ser inte vad jag gör. Stjärna. Det var svårt att få något fokus här. Och så sen 2. Små, söta kissekatter. Ni ser i alla fall att det blänker. Det var liksom
som har syftet att jag ska ha något blingigt bland mina markörer. Jag vill ta det där giveawayen nu då. Tror vi gör det. Ja. Jag tänker att jag vill ju fira att jag har släppt ett mönster. Och då tänker jag mig att två vinnare kan vinna varsin härvagarn och mönstret till sockan Hummelholm. Garnet är ett sockgarn som jag har färgat själv. Och då har jag två nyanser. Den här är lite aprikosrosa. Och så har vi den här andra som är orange. Ja, den är som orange aprikos. De är väldigt fina ihop, men jag tänker att två vinnare ska få varsin. Så. Och mönstret till sockan. Jag har ett mönster utskrivet här. Så, men ni får välja om ni vill ha mönstret via Ravelry eller på mail, tänker jag. Men hur ska man då göra för att ha en chans att vinna? Ja, man ska följa den här kanalen, The Inquisitive Knitting Podcast. Gilla det här avsnittet. Och sen så vill jag att ni lämnar en kommentar här under om vilket ditt favoritgarn för sommarstickning är. Så det är jag jättenyfiken på. Jag tänker att både jag och några andra av er är intresserade av att få tips om bra garn till sommarstickning. Och då tänker jag att den här utlottningen får pågå till, vad ska vi säga, den 27 april. Och då kommer jag dra två vinnare och sen i nästa avsnitt så kommer jag att meddela vinnarna som får då varsin härva, garn och mönstret till sockan Hummelholm. Ni kan gärna skriva vilken färg ni helst vill ha om ni vinner också. Det var nog allt jag hade att prata om idag. Jag hoppas att ni får en lugn och avslappnande påsk med mycket sticktid och fint väder. Och njut av den fantastiska vårvintern. Den här årstiden är ju nästan den allra, allra bästa. I alla fall här uppe hos oss. Vi har jättemycket snö och det är plusgrader på dagarna. Det är superhärligt att bara vara utomhus. Tyvärr har inte våran altan tinat fram än, så jag kan inte sitta ute och sticka. Det är några känns just nu som att det är några veckor bort. Vi har så fruktansvärt mycket snö. Vi ses. Var det här igen. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera och aktivera den här lilla pinglan så att ni får aviseringar när det kommer ett nytt avsnitt. Nu säger jag hejdå. Hejdå!